Hej allihopa! Ja, idag så kommer jag med dåliga nyheter så att säga. Okej, vi kan börja. Vi kan först börja med att det har hänt, alltså lite grejer. Så den här jävla haircutten, alltså den är, ja, den är djup alltså. Nej, men jag tänkte, jag vet inte fan alltså hur jag tänkte med den här haircutten. Men skämt åsido alltså. Så det har hänt en del så att säga. Och först är jag fått tillbaka min GoPro, vilket är ganska bra grejer alltså. Längtade efter den. Dock så är det inte, alltså jag fick inte tillbaka den, utan jag fick en ett presentkort på hur mycket den där GoPron kostade. Så fick jag handla vad jag ville, så jag valde att handla en GoPro Hero 5 nu. Så grejen är så här. Nu är det klart liksom. Nu kommer man till de dåliga nyheterna så att säga. Grejen är så att det har varit inbrott, inte hos mig, men på mitt garage då. Där två snubbar som är dumma i huvudet helt enkelt, som har försökt stjäla, eller vad fan säger man, stjäla mina mopeder så att säga. De tog ju tre, men de lyckades inte. De sprang säkert för sina liv när polisen kom då, eller åkte förbi dem. Så mopederna hittades, fördes hem till mig. Och när de fördes till mig då, så var de jäkligt skadade. Alltså, eller inte jäkligt skadade så, utan... de gick dåligt. Min Aprilia, den tror jag var skadad mest. För den hade både kåpskador. Och sen så gick den jävligt dåligt. Alltså den gick ju... alltså jag vet inte fan. Jag tror inte ens det var min moped när jag fick den. Men ja. Riggplåtarna var... alltså det var bara så många skador på den. Och sen min Peugeot, den går inte så bra nu. Min Aerox går okej. Men den har så jävla många repor och sånt. Och nu håller jag på med försäkringsbolag och hela den där grejen. Det blir nog bra just nu. Jag vet inte fan alltså. Jag försöker göra så många videor som jag möjligt kan. Men efter det här alltså, man vill ju knappast sova liksom längre. Som är så jäkla tråkigt också. Det är ju, alltså, för mig, alltså jag tror att det är någon som jag känner som gjort det här, och det är det tråkigaste av allt liksom. Så att folk är så avundsjuka så att de gör något sånt här, det är jävligt tråkigt bara, och synd om dig alltså, verkligen. Och sen så, ja men alltså det är folk som jag känner, och sen så är det massor som säkert vet om den här, ja men alltså vet vem och sådär och så, men de vill ju inte säga det. För det, jag vet inte fan, alltså jag trodde de var riktiga människor, men nej, alltså de är ju... det spelar fan ingen roll, för alltså alla som jag har känt i Märsta då, alltså det är fan... alltså jag är liksom, jag är inte emot någon, alltså jag tycker bara det är synd. Därför blir jag bara arg liksom, men... ja, precis. Alltså jag pratar inte så himla bra nu. Bara för att, alltså jag vet inte vad jag ska säga. Bara jag är lite så här förvånad bara. Och sen den här haircutten också. Nej, men jag är helt enkelt förvånad. Och just nu håller vi på att hitta de här två som gjorde det. Vi fick några vittnen faktiskt. Som beskrev dem väldigt bra. Så hur de såg ut och så vidare. Så det kommer ju, ja, de kommer ju få... jag vet, ja, då kommer vi få göra något med polisgrejer eller ja, vad det kommer bli. Men ja, de kommer få förklara lite och så, ja, så får vi se liksom vad som händer efter det. Och så tog de min hjälm, vilket var jävligt skumt. Men ja, nej men alltså jag menar, jag tycker synd bara om det här. Så man vill, alltså när man tänker efter så här, man... Jag kan inte förstå hur folk tänker som gör det här egentligen. Alltså jag vet inte. Jag tycker bara det är svintråkigt egentligen. Att man måste
att man måste liksom, vad ska man göra? Man måste liksom sätta upp kameror, larm, allting bara för att liksom, alltså jag menar, förr i tiden så kunde man säkert sätta en cykel var som helst utan att den blev baxad säkert. Men nu liksom, alltså det är ju riktiga jävlar då som, ja, som går bara runt och baxar folks grejer. Eller ja, alltså jag tycker bara det är synd alltså. Och jag är bara så jävla arg på de här människorna, så jag, alltså det finns inte. Jag kan knappt sova fan alltså. Sen jag misstänker varenda en typ, varenda en som typ jag känner, så här, tror jag det är den typ, fast det kanske inte är, eller kanske de vet eller något. Ja, alltså det är tråkigt bara hela situationen. Men ja, det har begått ett inbrott och jag, mina moppar går inte bra. Ja, nu är det liksom försäkringsgrejer och så vidare, och försöka hitta de här två som är just nu liksom. Men ja, ni kan ta det lugnt alltså, för det kommer bli mycket, alltså det kommer bli motorvlogs och sånt. Det kommer inte sluta riktigt bara för det här. Jag menar, alltså de var ju, alltså ja, de var ju, det är två stycken som gjorde det här. Ja, exakt. Ja, nej men precis, alltså jag kommer inte sluta, alltså jag tänker bara på så många grejer så jag kan hamna off topic, alltså jag vet inte ens vad jag ska säga. Men det var, alltså, ja, det kommer fortsätta liksom, jag kommer fortsätta med mina videos, så chilla där. Men jag tycker bara det är synd, och jag måste ju berätta det här, jag menar, vad fan. Alltså, om jag inte lägger upp något på en månad liksom, då, alltså, då är ju, det är ganska dåligt. Men den här videon har gått typ 7 minuter nu, så jag ska snart avsluta det här. Men jag ville bara säga att det är synd om er två alltså, som gjorde det här. Ni är fan dumma i huvudet. Ja, alltså. Och sen så, nej, ni, ja, jag vet inte, alltså jag vill bara snacka så mycket skit. Men egentligen så, det, alltså, ja. Alltså jag får låta polisen göra sitt jobb helt enkelt och leta efter de här. Det finns inget mer att göra just nu. Det som är synd var att, alltså, polisen såg ju de här, men de, det hände inget, alltså det liksom, de fortsatte inte jaga dem när de såg dem. De typ släppte dem skulle man säga, men polisen såg dem, alltså då, alltså ja, de såg dem och kunde jagat dem eller något, men tyvärr inte. Det tycker jag också är synd, men så är det bara. Yes, men jag ville bara säga det så alla typ, jag vet inte, alltså typ alla vet redan det, men alltså bara för att liksom, alltså lägga det officiellt, vad fan säger man liksom, alltså bara för att, ja, alltså, ja men det är sant liksom, vad ska man säga. Och jag var så, alltså jag var så förvånad när polisen kom klockan 5 och bara bankade på dörren. Alltså det var ju, fan, som en jävla film när man ligger och sover och ja. Nej, men jag tycker de här föräldrarna, alltså, eller ja, fan, jag vet inte, men jag tycker det är synd bara, hela skiten är synd. Och jag vill snacka så mycket skit, men ja, det behövs inte helt enkelt. Men yes, när nästa video kommer vet jag fan. Det vet jag inte överhuvudtaget. Men ni kan, alltså jag kommer ju, jag kommer fixa mina mopeder. Och sen efter det så direkt börjar jag motorvlogga. Alltså direkt efter att jag fixat mina mopeder. Men nu liksom, som sagt, det är mycket höjd, alltså security om man säger så, på mina mopeder. Jag hade ingen lås eller något när jag la dem i garaget, för man tänker inte på sånt. Alltså jag menar, ett garage, man bara tänker att det ska vara tryggt liksom, inget mer. Man låser det och går för dagen eller något sånt. Men nu, alltså jag kommer ha riktigt, alltså så här security, alltså så här riktig så här bevakning om man säger så. Och jag kommer göra det nästan, alltså jag kommer göra det nästan omöjligt för folk att kunna ta dem eller alltså komma åt. Alltså jag kommer göra det verkligen omöjligt, för jag blev bara så förvånad, och nej, jag samma misstag gör jag inte två gånger såklart. Och ja, det, ja, alltså hur det blir med mina mopeder och så. Jag kommer inte, alltså jag kommer bara, när jag motorvloggar så kommer jag bara liksom köra runt och så. Alltså jag kommer ju inte, alltså jag har tänkt på massor av säkerhetsgrejer helt enkelt som jag kommer undvika den här gången. Det kommer nog bli jättebra. Alltså det kommer vara omöjligt att baxa, eller vad säger man, stjäla mina mopeder.
hädan ut då. Men yes, det var bara det som jag ville berätta. Tack så hemskt mycket för att ni har kollat. Och vi ses i nästa. Och det nästa kommer nog säkert vara en moppe-video. Så ses då.